Hej och välkomna Eurotruckers! Idag är det ett nytt avsnitt med SE-Trucker. Vi ska kolla till mapplista för Without Rolex, alltså inte Rolex. Vi går till Mode Manager och går nerifrån och upp, och efter det kollar vi till kartan. Hur den ser ut. Och ja, som jag alltid tjatar om, prenumerera och gilla, tryck nedanför här. West Africa version 0.02. Africa Extended version 1.3. Altaya Map 1.5.1. Altaya Capsix. Java Road Revolution 3 stycken. SR Map version 12.0. SR Map English City Names. South Region Map eller SR Map Hotfix. Promodes The Great Step, 2 stycken. Road to Asia version 1.7, 4 stycken. Road to Asia Fix. Road to Africa version 1.0. 3 stycken. Road to Aral. Sibir Map 2.6.0. Sibir Map Capsix. Sibir Map Train Connection Removed. Volga Map Modell. Volga Map Def. Volga Map English City Names. Southeast Asia. Pro Modes version 265. 7 stycken. Row Rebuilding Projekt V3 Part 1. Pro Modes Middle East Add-on version 265. 2 stycken. Road to Africa Pro Modes Middle East Road Connection Ferry Plus by T0B1 version 1.5. Israel Lebanon Open Borders. Bulgaria In Focus Full Package version 0.8. Makedonia Rework uppdaterad version, och den heter fortfarande 1.5.1. Släpptes i slutet av maj. De fixade till några fel och la upp en ny. Kosovo version 1.0. North Irland Rebuilding. Horn of Africa version 0.3.1. Road to Africa Horn of Africa Fix. Santiago Sud de France Burgos Update. Pay Rate Le Chateau Italia Romp. Emden version 7. Norwich Rework.
projekt E6 map version 2.4. PE6 hotfix plus RC to PM Finnmark version 1.5. FSG 0.6.2. Vistual Lagoon Kaliningrad to Korlech. Ellenclave and Balearic Islands version 0.41b. Latvia rebuild. Mediterranean expansion. Rashmap version 247, 4 stycken. Ficus Rashmap SR-map version 12.0. ProMods 265, Rashmap 247, Connector. Kirov Map 1.4. Kirov Map 1.4, Paid Caps Fix. Russian Islands version 0.9.1. Antarctic Map version 0.8, 2 stycken. Rhodos version 1.0. Eurafrika 2.5, 4 stycken. 3 här och de fjärde där. Och emellan F1 och F2 ska Eurafrika Fix Promotes Edition ligga. Eurafrika Ellenclave Connector Ukraina Expansion version 0.11. Sibir Map Time Zone Fix. Belarus Time Zone Fix. Kankasus Expansion Promotes Add-on. Paris Rebuild version 3.3 for Promotes. Dunges Add-on. Swedish Islands Map Add-on version 1.10. Swedish Island 1.10 Fix. Eurafrika 2.5. Long back 2-in-1. SR Map Ferry Connection version 1.46 version 1. Ferry Collection for ETS 2 version 2023.01.24. No Valencia Turkmenbashi Ferries. No Tallinn Kirov Ferries. ETS HDR Tracker Edition 1.47, 4 stycken. Patch ETS HDR Tracker Edition 1.47 version 2. ETS 2 All World Map 2.8. Original Loading Screen Mode ETS 2. Full Screen World Map. Rhodos Mediterranean Expansion Promos Middle East Add-on Route to Africa sträcker sig hela vägen här Route to Africa. I Eurafrika Ellenclave and Balearic West Africa West Africa West Africa Africa Extended Antarktika map Makedonia Rework Italia Romp Sud de France Burgos Update Payrite Leisure 2 Paris
Runges, Norwich, North Irland Rebuilding, Swedish Islands, Latvia, SF Fygie, och så här borta också SF Fygie. Russian Iceland. Kirov. Sibir och Volgamap. The Great Step och Aral. SR Map. Ukraina expansion. Rora Building. Altaya Map. Road to Asia. Java Road Revolution. South East Asia. Ihop med Road to Asia. Horn of Africa. Road to Asia. Jag vet inte varför det är trasigt här. Jag försökte hitta felet, men jag vet inte. Det är bara på den här kartan det blir det där felet. Projekt Kankasus. Promods version. Ja, vad är det mer då? Är det någon mer sen? Den här är ju hela promos, så det är ju Portugal och Spanien och hela Europa och England och Norge och Sverige. Här projekt E6 har jag inte nämnt. Och Rush Map är också då, där. Och så Rush Map här också. Nu har jag nog sagt det mest. Nej, här är den här. Kaliningrad och Korleshi. Där man har uttalat, jag vet inte. Nu har jag nog sagt allt. Nu kan jag faktiskt inte komma på något mer. Det är säkert någon som sa ämnen då. Har jag inte heller sagt. Nu har vi sagt nu. Vista Lagoon är väl här någonstans också. Nu kan jag inte komma på något mer. Det finns nog säkert någonting jag glömt. Men inte vad jag kan komma på just nu i alla fall.
Ja, det var det hela. Och då vill jag gärna göra lite reklam för prenumerera och gilla-knappen lite extra mycket nu. Eller vad ska man säga? Ja, vi säger så i alla fall. Ja, det är inte mer att säga än att jag får tacka för mig. Eurotrackers. Så ses vi i nästa video med Z-Tracker. Hej svejs, lingonrulle.